Hej. Idag vi ska fixa en iPhone 7 skärmrenovering eller refurbish. Skärmen är kraschat här, glaset. Display och touchet fungerar. Vi ska bara prova här. Kolla här. Så touch och display fungerar, men själva glaset sönder. Skärmen är Apple originalt. Det är ingen kopia eller från Kina. Så vi ska byta glas. Vi börjar med tejpa här. Det här sättet så vi behåller själva Apple display. Så original touch display, så istället vi beställer från Kina. Vi börjar med nästa steg. Vi ska plocka bort den här kanten som är limmat med glaset. Vi ska vara redo om displayen. Det här är en värme på cirka 260. Inte. Den kanten. Plocka bort försiktigt. Sen den sidan. Sen vi tar den kanten här. Vara försiktig så sladden inte brännas. Så nu tar bort den här. Sen vi till nästa. Separationsmaskin. Så vi kollar att allt är okej. Där är så. Det här med cirka 60 grader. Inte mer. Sen vakuum som håller displayen. Så vi tar här ett litet plats till trådet. Den håller och den håller. Så vi tar denna. Så vi kommer till den sidan. Pusha försiktigt.
Sen försiktigt vi lyfter upp displayen. Så. Lite lim. Så. Vi väntar, det blir lite kall. Det är ganska varmt just nu. Den glaset som har sönder. Ska vi öppna en till bara för att ni kan se den också. Här samma sak, men jag har redan plockat kanterna. Vi gör plats till tråden till den hörna. Och den hörna. Så. Här många, man kan göra separera skärmar på ingång istället. Så. Ibland man får lite lim här, så när den är varmt så är det bara få bort den. Eller och sen man lägger dem här så de står rätt. Sen det här är vår skärm som vi separerat. Vi ska rengöra den här inne i det här rummet. Så har det lite rent här inne. Sladden ska vi vara försiktigt, så ska vara under. Så vi tar inte sönder sladden. Sån här rum ska vara med ventilation. Så det ska vara dammfri. Just när vi filmar det blir ingen dammfri faktiskt. Så vi har den maskinen här. Här som ger oss unga här. Så det blir inget damm eller sånt. Jag använder aceton. Rengöra skärmen innan vi pressar det nya glaset. Ska vara helt rent.
brukar ta en ny papper alltid efter den första reningen. Så blir det ännu mer rent. Vi rengöra till bli helt och hållet rent. Ingenting här ska vara. Så. Så här rent. Vi tar en form för iPhone 7 4,7 inch. Så lägger den där. Sen vi tar här, vi har glas till olika modeller. Vi ska ha till iPhone 7 här. Glas. Vi bara rensa och tvätta den, om man får säga också, så inga damm. Och det finns här lim. När den är så rent så vi tar skyddet till limet och sen direkt så fort som möjligt. Då lägger den på skärmen. Trycker här i mitten bara. Så vi får så. Sen vi kommer till pressmaskin. Sån här matta, speciellt till iPhone 7. Det finns olika modeller här också. 7 plus. Vi startar den här. Sladden ska vara inte inne, så sladden ska vara så här framme. Vi vill, den här området ska pressas där. Så vi lägger den där. Vi lägger den i mitten. Så. Sen vi stänger locket. Så vi har inställningar här. Så här vacuum time 15. Elimination time 8 sekunder. Autopressning time där den pressar 8. Och sen debubbling time som bubble remove 520 8 sekunder 8 minuter. Så vi bara trycker på startknapp. Så vi väntar 8 minuter, vi får kolla.